titta på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion. Vi måste börja med att fråga, vi pratar om att sticka ut den här morgonen. Ja. Jag anser att du är en person som absolut inte är rädd för att sticka ut. Har jag fel i det påståendet? Jag är väl inte så himla rädd för att sticka ut, men jag tänker inte på det så mycket. Nej. Men, Du har ju dreads till exempel, det är ju ett sätt att sticka ut. Var det så här självklart för dig att skaffa det, och var du någonsin rädd för att folk skulle tycka att men för fan, det där ser inte klokt ut? Jag visste ju att det skulle vara folk som kommenterade och så, men jag kände bara att jag vill bara ha dreads, så jag gör det. Man ska bara köra som det känns bra för en själv. Vad fick du för reaktioner då? För du gick i skolan då? Ja. Ja. Kom tillbaka till skolan med dreads andra dagen. Så. Nej, men ja, de tyckte det var fräckt, de flesta. Så. Så det var mest positivt? Ja, det var mest positivt. Det kanske man själv, det är en själv som går och orolig att folk ska bli... Ja, jag tror faktiskt det. Såhär, varför har du det där? Ja. Det tycker jag är skoj. Ja. Hur tar man hand om dreads? Man får bara duscha som vanligt. Du tvättar det och balsam, använder man det? Eller vill nej, man inte att balsam. Man får ha lite mer så här specialschampo, men... Det funkar bra. Små stå och föna i en halvtimme. Så är det. Matar de bara en gång om dagen? Ja, har du hittat någon skit i dreadsen? Nej, jag hade faktiskt en röd luddig tröja på mig en gång. Då blev det lite så här rött i topparna. Men det, var bara, det var lite så här dip där. Så. Men det var coolt. Ja. Inga gamla matrester eller så? Nej, herregud. Nej. Djur har man hört talas om. Hitta spindlar och grejer. Ja, men då ska man nog bo i djungeln typ. Och det gör inte du? Nej. Nej, nej, behöver man inte tänka på det. Fan vad skönt. Du har ju gått ett tag sedan Idol. Ja. Vad har du med dig från Idol som du har nytta av, känner du, i ditt nya liv? Jag lärde mig så otroligt mycket under tiden i Idol. Så att nu, och allt det där med att stå på scenen och lära sig känna bekväm med det. Och, så att nu är det ingen konstig grej för mig att gå ut på en scen och bara gå över en scen och se normal ut. Och ja, så att jag lärde mig hur mycket som helst, och jag kan längta tillbaka, för vi hade så himla roligt också. Så, har ja. Du fortfarande kontakt med några av de gamla Idol-deltagarna? Ja, och vi hade en reunion i somras, och några stycken och träffades, så. Men Amanda, Molly och Robin och men du, Michael, Molly och Robin, är de ihop fortfarande eller? Ja, jag vet inte. Nej, okej. Okay. Det är lika med, jag vill inte säga till dig, Martin. Skit i det. Du, och så var det lilla rockbjörnen. Ja. Men grattis. Allvarligt talat, stort grattis. Tack. Hur känns det? Ja, hur känns det? Det känns helt otroligt, och det är jättesmickrande att få ett sånt pris, folkets pris liksom. Ja, det är coolt. Mm. Det är coolt. Du gick ju upp mot starka motståndare där. Ja, verkligen. Ja, men jag och sen på, jag var ju nominerad i årets låt också. Mm. Men där var det inte ens. Jag funderade inte ens när Loreen var med, så bara. Hon har ju vunnit lite annat med den där låten. Men jag tänkte så här, jag såg ju inte hela galan, jag såg bitar av den på webben. Mm. Om jag hade varit nominerad, det enda jag skulle vara orolig för, det skulle vara mitt tacktal om jag skulle vinna. Vad fan ska jag säga som är coolt och tufft? Var du förberedd? Hade du liksom skrivit? Hade du förberett något? Hade jag verkligen inte gjort. Ja, det kanske man märkte också, men jag blev ganska, det var så chockande, en sån situation för mig. Jag har aldrig varit med om något sånt, och jag blev bara helt, jag kunde inte ens prata. Och det ångrar jag lite idag, att jag inte så här pratade med er och så. Men jag fick ändå sagt att jag tackar alla som hade röstat. Och det, men var det att du trodde att jag kommer nog inte att vinna det här? Jag tänkte ingenting egentligen. Nej. Jag var ju tvungen att vara lite öppen. Det kan hända. För att annars hade jag fått en världens chock om jag bara... Ja, jag menar det. Nu fick du bara en Sverige-chock. Ja, inte världens chock. Du tittar på Vakna med The Voice live i kanal 5 och på radion.